efter mig. Jag bara raggade upp nya talare i publiken, nämligen. Ni som inte bor i Stockholm och har den fantastiska förmånen att få gå och fira otrolig onsdag i Aspudden varje vecka. Ni kan också göra en massa saker. Det finns lokala organisationer runt om i landet. Ni kan kika på vår hemsida. Där, om det inte finns en lokal organisation just där ni finns, så finns det en lokal samordnare som ni kan ta kontakt med. Det är bara mejla eller ringa till honom. Kontaktinformation finns på hemsidan. Om ni inte känner på att aktivera er grupp, för det är det inte alla som gör, så kan man göra väldigt mycket ändå. Man kan skriva insändare, man kan blogga, man kan skriva debattartiklar, man kan prata med sina arbetskamrater, man kan prata med sina kompisar i skolan. Det viktigaste är att vi inte håller tyst, för det är det de vill. De vill tysta oss, och då ska vi svara med att inte någonsin hålla tyst. Vi ska hålla låda så in i bomben. Och jag har hittat någon som vill hålla låda i publiken där, och det är vår andra europaparlamentariker Amelia Andersdotter. Så säg hej till Amelia.